Alisen, är du så glad? Är du så glad? Ja, kom med Linda. Jag gick lite over the... Overkill på tomaterna. Det är lite overkill tycker jag. Verkligen. Men de här är snart ätbara ju. Du får vända på dem ungefär som du har dem i stekpannan. Men väldigt vad Nima är så idag. Ja. Eller hon brukar inte vara så himla. Men om du ser så här, ska vi testa? Ska vi testa? Nima! Chico Mico! Nima! Chico Mico! Chico Mico! Chico Mico! Chico Mico! Chico Mico! Ja, ska vi åka då? Är du ledig då? Nej, jag ska jobba natt. Jo. Ja, jag befinner mig i Halmstad idag med Melinda lite. Jag ska till sjukhuset här. Men det var lite svårt att hitta parkering, för alla ska ju parkera här för att det regnar. Och det regnar inte lite heller. Va? Ta 2 timmar i alla fall, för jag vet inte. Men det, det brukar inte ta så lång tid, men... Vi kan ju ta det så vi är säkra. Vänta, nu måste jag lägga in. Det kostar ju 15 spänn. 15 spänn? Vad är bilen där? Skynda dig, jag måste kissa! Det måste jag med! Men kan jag gå och skriva? Men jag måste skriva ett eget nummer! RKJ4, ska jag bara... RKJ? Ja, precis. Skynda dig nu! Spring! Men du kan ju gå och göra det, du behöver inte stå där! För att det är din bil? Nej. Det var din bil, Lola. Ja, men jag tryckte in i den. Jaha. Det är avdelningen som är där. Ja. Allt annat hette ju något. Du loggar in på 1000 grejer för att hitta vart man ska. Kyrkan. Sjukhuskyrkan. Vi är i kyrkan. Kom och hämta oss. Och fortare is. Nej, spring. Ut fort. Här, titta! Ja, då är vi färdiga med det. Nu fick jag en ny maskin den här gången också. Eller ja, det är dags att byta den. Så allting så bra ut, så det är bara att fortsätta köra. Nu ska vi ut i regnet igen! Ja, finns det säkert. Det är något som gnisslar. Max, man börjar det mäckligt. Ja, då åker vi vidare då. Nu varnar han för lågt batteri också. Åh, fy! Åh! Ew! Oh, shit! Det luktar mäckligt. Ja, det luktar inte gott än. Vad fan är de ätit? Ja, vad fan var det? Vi fick lite strömproblem här över botten så att vi kan inte ladda någonstans, för alla ska ha 200 kronor i startavgift! Så vi fick åka till hajen här, ja, där det är gratis laddning. Nu måste vi panta för att ladda bilen. Ja, det är många där.
Nej, jag vet inte. Det var de som fanns. Kom nu tomten. Ser det så? Det är inte så långt att gå. Det är bara in här. Vad fyller han på ordentligt? Kan vi ladda bilen full och åka till G-gård? Ja, pricken har visat det vart denna gång. Bra, se! Tar du över där? Nej. Åh! Vad fan! Kolla det. Jo. Mäckligt. Jag vill kunna stänga mig helst. Egentligen. Ja, nu har vi smygit omkring här en stund efter vi har handlat på hajen så med de vassa priserna. Fast det var inga vassa priser. Men inga vassa priser någonstans. Mjölken var ju skitdyr. Det som var vast var ju kaffe med kanelbulle, men de tog ingen kanelbulle. Nej, det var vass. Men det fick ju det, det kostade kaffe plus kanelbulle 5 spänn. Jag vet! Men kunde du tagit kanelbulle eller då? Jag vill inte ha någon kanelbulle! Men jag vill! Åh, du spottar på mig! Sorry! Du var så frys! Vad var det för jag? Du fick ju den på köpet! Det var ju frysbulle! Ja, frysbulle! Vi fick den på köpet! Folk tror vi är helt knäppa i huvudet. Det är vi också. Jag gjorde så in i affären mot dig när jag gick in och tittade. En kärin kom så. Ja. Ja. Det är en pannan här att jag har några problem. En stor blodådra som bara pulserar. Oh, en pant, den ligger den kvar. Ta den, ta den. Pant. Varför slänger man burken? Jag har fattat det. Det är ju en krona skattefria pengar. Varför skvätter ju på mig? Åh. Nej, sluta! Nu är det blött i mina koko. Åh, en godispåse! Ja. Malå! Pappa lämnade mig ensam i bilen. Ska vi äta drömkrisp? Den för pappa. Bara för att pappa skulle åka så jävla långt till läkaren så har vi ingen el i laddbilen, men det vet ni ju alla. Så nu får vi sitta här på ICA Maxis, nej inte ICA Maxi, ICA Hajens parkering. Vänta tills den har laddat. Köp aldrig en elbil. Alltså jag fattar inte varför mamma och pappa köpte det. Helt onödigt. Välkommen till Maka. Välkommen. Välkommen, jag måter. Man har mätet mupp mot maden. Micke mupp min micka. Har vi mukbang eller? Ja, nu är det mukbang. Ja. Men varför står den långt där borta då? Jag vet inte, jag tror jag att den skulle stå där. Nej. Vad menar med mummi? Ja, du vet om det. Mamma? Ja, jag menar min mämli midjo. Och så dricker den här äckliga... Nej. Jo. Nej. Jo, den var verkligen äcklig. Nej. Vad mörkt det blev. Vänta, det går el! Eller vadå? Ja. Jag tror den går på 12 volt faktiskt. Den är god den här choklad. Ja, lite sötsliskel. Det är som hela poängen. Ja, men den är lite... Och...
det står inte. Det står bara denna plats är reserverad för laddning och elbil. Det står inte att man måste gå in och handla egentligen. Nej, jag vet, det var därför jag sa att jag tror inte att han är inne och handlar. Men det spelar ingen roll, vem ska ha koll på det? Nej. Till och med mamma sa, va? Har de gratis elladdning på hajen? Ja. Mm. Kom hon och vem har gratis laddning? Ja, då får du säga att det var jag som hittade det. Så jag kan... Mäcklig! Mm. Mättemod. Maoming i mättene. Den här är nog god med lite vodka. Det här är en alkoholfri kanal. Men vi... Alkoholfri? Ja, den är ju alkoholfri. Ja, men det andra du nämnde var inte alkoholfritt. Nej, men det är inte så att jag sitter och dricker det. Det är en snusfri kanal. Nu fortsätter vi mukbangen här. Man har mer momad. Nej, jag myr. En korv jag åt dig, den var inte god, så du vet det. Vad heter det? Korven. Ja, du sa det. Mm. Ska vi avsluta det här och åka hem eller? Vi ska kanske äta Rusta först. Ska vi rösta? Vi har inte ström nog på att köra. Du ska ändå åka förbi Rusta. Ta dig tre batterin och svänga in eller? Ja. Vad ska du där inne göra? Jag vill titta. Okej, okay. Vi kör lite då. Inga käcka lampor jag kan hänga upp mitt kontor. Praktiska lampor. Mer kablar. Det behövs. Nej. Spotlight kanske. Det är en sån. Och då, vad är det med det? Spottar du på mig eller? Jag sa spotlight. Aha. Ja. Nej, det var ingenting för mig här. Ja, vi lyckades ta oss hem med den laddningen på hajen där. Det var 6% av batteriet kvar. Hej Nollis! Lalla Nolli! Nollis! 6% kvar, det räcker ju. Fullt tillräckligt. Oj! Jag ska bara ta sig ur bilen med sitt onda ben också. Jag vet inte vad jag sa det, men jag har tagit ledigt onsdag och fredag för att jag är ledig 6 dagar rad. För jag har så jäkla ont i benet så jag kan inte ens gå snart. Men jag har ingen satt i en säck där borta. Ja, ja. Är det gott, Nolli? Hon bara slukar maten alltså. Det är så konstigt. Hon får ju mat en gång och de bara... Kanske var hungrig. Det hade ju också varit om hon fått mat en gång och de. Men... Till synes så får jag mat mer än en gång och de. Så. Men man undrar vad man ska göra för mat imorgon, tror jag. Spaghetti och köttfrås. Eller lasagne kan jag göra. Ska vi se. Jag köpte lasagne här. Ja. Fusklasagne. Det kan vi göra imorgon kanske. Jag åker bort Konsum och köpa lite bechamelsås bara då. Så blir det säkert bra. Ja, som sagt, jag hoppas ni har haft en trevlig dag. För det har jag haft. Allt gick bra hos läkaren, men resten av kroppen är, säger jag. Jag har ont i den handleden. Jag har ont i det benet. Jag vet inte. Jag tror att allt, hela systemet håller på att rasa samman eller någonting. Men vi får hoppas att det blir bättre nu när jag leder de här dagarna. Hoppet lever ännu, så att säga. Men det var väl trevligt att ni var här idag igen. Men ännu en gång med det verkliga livet. Hur det fortgår här i det här hemmet.
Och det går mot stormsteg till nyår. Om ni gillar förverkeriet så får ni gå in på min systerkanal, kan man väl kalla det, eller brorsankanalen SvedTV Pyro. För där börjar vi köra igång så smått nu. Så är ni intresserade av pyro för förverkerier och pyro och sånt, så är det den kanalen ni ska hoppa över till också då. Samtidigt som ni är kvar här. Så ja, vi har väl inget annat att säga då, mer än att säga varje sekund är chansen ändå allt. Så syns vi nästa gång. Ha det så bra så länge. Och glöm inte, ha det mysigt. Hej då!